Ja, välkomna till Aktiespararnas digitala aktieträff i Göteborg. Mitt namn är Mats Ekberg och ska vara moderator här. Och, eh, vid min sida här har Patrik Bymer, vd i Redsens. Eh, han vill gärna ha lite frågor från er också när han, under tiden här. Eh, ni kan eh, chatta, ni kan skicka sms och ni kan eh, ta det via mejl. Så att, kom gärna med frågor. Nu Patrik, nu får du berätta om bolaget, spännande resan ni har gjort och vad ni har framför er. Tack så mycket. Jag tänkte skulle berätta lite om, om ni vill vara med och rädda liv. Men jag repeterar det som Mats sa. Skicka gärna in frågor. Jag ska försöka ha en, en frågestund på, på några minuter i slutet. Det här med att rädda liv, vad är det vi gör då mer specifikt? Ja. Jag brukar börja med en, en, en liten, väldigt kort historia. Och, eh, den kommer från en sen eftermiddag i november 2006 i, i UK, Glasgow. Bilderna illustrerar det. Det var en eh, äldre man på dialyskliniken i Glasgow. Införmry. Han var i hörnet eh, och som vanligt gjorde dialys tre gånger i veckan, 5-6 timmar. Varje gång. Ganska mycket tid, men han är lugn, fin, sitter i hörnet där som sagt, somnar gärna, vilar lite. Just den här gången så när sjukskötersken gick förbi så var så vanligt. Han satt och slumrade lite där i hörnet med sin tidning. Nästa gång han kom förbi så var det samma sak. Inga problem, han satt där och slumrade i hörnet lite där. Sen han kom en en halvtimme senare så såg att det var mycket blod på golvet. Då hade nålen åkt ut för honom och det hörs inte. Det är inte larm. De som sitter runt omkring kan normalt se detta men är du i hörnet på en dialysavdelning så finns det inte en chans att se det för någon runt omkring. Det här ledde till ett dödsfall som ser det mera blev också uppe i Criminal Court i UK. Det är så här att en dialysmaskin kan inte upptäcka om nålen åker ut. Och dialys som de flesta vet gör man genom att stoppa in en nål, ta ut blodet, göra rente och så föra tillbaka via en annan nål. Noll. Om nålen som tar tillbaka blodet åker ut, ja, då är det ingenting som upptäcker det, är nämligen så Inte ens i teorin kan 71 av dialysmaskiner som finns dialysmaskinerna upptäcka att nålen åker ut. Teoretiskt kan du upptäcka det i 30 av fallen om du ställer in trycket väldigt väl, man har en tryckkänsla. I maskinen. Men problemet med trycket är som högst i nålen och i slangen. framförallt i nålen så är nålen är inne i venen eller inte, det är ingen större skillnad i tryck. Det blir en liten tryckförändring. Den är så liten så att eh, att du sätter dig upp eller vrider till höger till vänster i sängen, är större. så att du en massa larm. Så i effekt finns det inget system som kan upptäcka det med hjälp av tryck. Hur stort är det här problemet? Ja, Det dör 21 människor i veckan på grund av detta, statistiskt sett. 21 människor varje dag får en seriös eh, åkomma, eller seriös incident, som det heter. Varje dag. Och ungefär 2100 100 nålar dras ut varje dag. Eh, statistiken här säger att ungefär en av 720 dialysbehandlingar drabbas av en VND, och Det är samma i USA som i Europa. Eh, vi, har, vi har studier som gjorda i USA och i, i Europa. När vi samma data. De flesta incidenter rapporteras inte. Eh, vad det beror på kan man diskutera länge man vill, men, men de facto är det så. Ungefär en på 50 000, en på 60 000 av de här behandlingarna resulterar i en allvarlig blödning eller då dödsfall. Det vet man också om. Och man vet också om att om de får blodersättning så ökar också risken att avleda på grund av infektioner. Så, så ser bilden ut idag. Vad har vi då gjort för att lösa det? Jo, vi använder fiberoptik. Ett problem du kan uppleva i fiberoptik är att de böjer fibern väldigt skarpt så läcker ljus ut. Och mängden ljus som läcker ut beror på vad du har i omgivningen om det är exempelvis blod eller luft spelar en väldigt stor roll. Det finns olika index och absorptioner hos blod och luft, svett och så vidare. Vi använder just det för att veta huruvida det är blod som kommer på, på där böjen är eller inte. Det är teknologin i, i grunden. Vårt device består av två delar. kan man säga. En del som är reusable, det är där elektroniken sitter och, och där uh, ljussignaler skickats ut. Och sen är En del som är disposable, det är en steril, ja, steril plåster. enkelt uttryck. Dels har vi en, en funktion för de som sitter på, där nålarna i kroppen går in. Och dels har vi en som sitter på uh, täcker katet, om man har sådana kateter som går in till exempelvis vidare som, som många har i början. Som kan täcka om... om uh, katheten går sönder och vill, vill så här dela på sig, så fångar den upp det. Så så ser vår produkt ut. Ganska enkel struktur. En reusable del och en disposable del. Och det är givetvis så att en reusable del, den reusable delen kan man ha en på delysmaskin och sen disposable får man givetvis ha en för varje behandling. Ja, Varför ska man då använda RedSense? Ja, det är egentligen ganska uppenbart. Det är patientsäkerhet, du sparar liv och du tar bort komplikationer med att nålar åker ut. Det finns givetvis regulatoriska krav på detta, du har medicinsktekniska direktiv och att senaste teknologin ska användas. I realiteten så, så kan det ta lång tid för sjukvården att implementera dem om de ens gör det när det gäller nya säkerhetsprodukter så är det ju bara. I vårt specifika fall så är det också en kostnadsbesparing. Du har lägre kostnader för komplikationer. Det är faktiskt så att om du använder RedSense på, på riskpopulationen så minskar du totalkostnaden för, för dialys. Så det är en säker livförsäkring. Tittar vi då på de som är i risk, för att få en idé om, om, om storleken, så är det inte... Alla patienter är givetvis i risk när det gäller dialys, men ungefär 20 procent är i hög risk. Och det är de som har täckt över armen, exempelvis filten, du äldre med feber, alltså kognitivt förvirrade patienter, som jag berättade i början, hade du hörnplatsen i rummet där ingen ser dig. Eh, på dialysavdelningen dessa du kan du enkel enkelrum av olika skäl, exempelvis de smittsam sjukdom. Och så är det ju också själv- och nattdialys på klinik. De här siffrorna kommer från dels Skottland, eh, det kommer från Skottland, som Glasgow sa i början– –och dels i USA via deras Veteran Affairs. De var ungefär samma siffror, som i snitt blir ungefär 20 Sen har du en stor population, eller ja, stor, den är på väg att bli större med riskpatienter. Faktiskt, det är alla som gör dialys i hemmen, utanför kliniken. Där är ju alla givetvis i risk, för där finns ingen vårdpersonal att tillgå. Så det behövs det att det larmas. Tittar vi på marknadspotential på det här, det är klart skulle vi ha alla 4 miljoner patienter använda hela tiden så är den marknaden i sig stor, över 50 miljarder. Fokuserar in på de här 20 procenten riskpatient och hemdialys så landar vi på en marknadsstorlek på 3-3,5 och, och Den delen är ökande. Tittar vi på vilka kunder vi har redan idag, så har vi i USA... framförallt USA, där Vi fokuserar, vi har de här top-five providers. För och Stavit är de, två absolut större, de största. De står för ungefär 80 procent av, av USAs marknad. Och Sen kommer det raskt därefter US Renal Care, American Renal, DCI... Och med dem så täcker vi över 90 procent av marknaden i USA. Nu börjar de oftast med att använda det här på hemdialys. Så när det gäller nya i hemdialys... 2019, när det finns siffror, så vet vi att vi var på 100 procent av de nya som börjar hemdialys, hem, hem -home Där Alla fick med en RedSense-hem. Så det är fantastiskt framgångsrikt. Det ser ut 2020, de siffrorna har vi inte fått nu. men jag skulle gissa att det ligger på något liknande. Jag kommer att komma tillbaka till lite senare. Tittar då på sjukhus, igen fokuserar in på USA, så tre av topp fem använder det. Mayo Clinic ju är välkänd, New York, The Presbyterian, lika så. Och så har vi då Cleveland Clinic som jag har jobbat väldigt länge med. Jag tänkte gå in lite och titta på vad som hände under 2020 och hur vi har hanterat det. Och I början börjar 2020 så gick det väldigt bra för bolaget. Kvartal ett så gick vi med svarta siffror, även kvartal två. Vi hade alltså ett positivt resultat för första halvåret. Det som dock hände, som ni kan se på de här siffrorna om vill, det var att det blev ett hack i skivan från ett bra Q3, Q4 2019 och sen då positivt flöde då i Q1, Q2 2020. så hackar det till på grund av coviden och vi ser att det har gått ner under Q3, Q4 i 2020 och även nu Q1 och 2021. Vad borde det på? Ja, det är ju pandemin. Klinikerna... Vad jag tänkte, omstrukturerade och tvungna att flytta sig för att börja hantera covid-19. Eh, I pandemin så noterar man att, att organen i kroppen stängs av, det vill säga att du landar i respirator och är tvungen att göra dialys. Systemen stängs ner. Och noterar både i, i samband med detta hela healthcare och caregiver, alltså äh, sjuksköterskor, läkare och så vidare, de blev helt enkelt utmattade. vilket ni noterade. Vi märkte väldigt tydligt i Europa. att Det fanns möjlighet att komma i kontakt med några av våra kunder. Och även i USA så märkte vi att det var svårt. Framför allt i, i, ja, under sommaren förra året. och sen in, in i Q3 var det svårt att nå dem. Det var mycket restriktioner. och så vidare. En positiv sak som hände under hösten det var att vi gjorde en riktad insats fick in ett antal större internationella ägare som vi är väldigt glada över. För att nämna ett par så har vi exempelvis Handelsbanken, vi har Swedbank och OP2, och väst, Akita och så vidare. Vi är fantastiskt glada för att det är en väldigt bra stabilitet i bolaget att bygga vidare på. Nåv Spinofferna från just 2020, i och med att vi var tvungna att tänka om det var att vi tryckte mer och mer mot virtuella möten. Vi har cellträningar, det har vi haft tidigare också, av och patienter. Och inte så mycket patienter, men framför allt klinik, kliniker, läkare, sjuksköterskor över, över digitala medier. En annan bit som vi noterade var att redan tidigare så har man velat satsa ganska mycket, eller ganska mycket, väldigt mycket på hemdialys i, i USA. Och hela pandemin underströk ju behovet av detta och nyttan med att kunna behandla hemma istället för att vara tvingad att skicka in en ganska sårbar patient in, in till kliniken, dialys. I USA också nu på den här sidan året, det vill säga 2021, startat ett antal nya regulationer eller regulation som heter, för ytterligare förstärker detta. Så den nya administrationen fortsätter vad den gamla, eller förra administrationen började, med att ytterligare promota hemdialys. Vi har också nu detta året, för att bara fortsätta på det här med digitala spåret, att mer träning, träningsinitiativ i samarbete med de två stora dialyskedjorna i USA just för att ta fram träningsmaterial Inför, äh, inför sommaren och, och hösten, här, där, de, där de ser att det kommer dra igång igen med, med hemdialysträning. Och vi har också, ska jag notera, äh, valt att dela ut ett dotterbolag, Odingwell, via då en lex ASEA-process. Äh, jag vill bara nämna det, de har en egen presentation, de äh, lyssnar gärna på den, eller går in på hemsidan. Äh, den kommer börja handlas den 9 juni. Tittar vi då framåt, resten av detta året och in på nästa år, så fokuserar vi på USA efter pandemin. Jag nämnde lite kort innan att USA har en ny organisation. De fokuserar också på hemdialys och vi tror väldigt mycket på att det kommer fortsätta. I Europa ser vi framför allt, kanske i Tyskland, där vi har börjat, trots pandemin, fått kontakt med en del Akut sjukhus och framförallt då en del kontakt med klinikkedjan, en av de största i Europa faktiskt, kuratorer som är i Tyskland. Vi ser disruptörerna vi har i Europa. Europa har i varit stängt, varit helt omöjligt att nå sjukhusen. De, de har ja, helt enkelt inte haft några kundbesök knappt uppföljning heller på, på produkter. Vi ser ett nytt eh, nu i höst och vi börjar också titta på Asien. Jag kommer strax komma tillbaka lite på det. En annan bit som vi har tittat mycket på det är stanna behandlingen vid larm. Som det är idag så när vi larmar så stannar ju inte nödvändigtvis maskinen. Men vi har ett sätt redan lanserat som kan stoppa maskinen. Och det är ett... Man kallar det för Public Available Specification, alltså en standard för hur man kopplar RedSense med en dialysmaskin. Och det används idag av Nikiso i Europa och även ett bolag som heter Fusidia. De skulle lansera under 2020, de har flyttat lanseringen i en ordning. Då det är det väldigt svårt att komma åt mässor och så vidare under, under, under pandemin. Men de har i alla fall börjat med det och vi hoppas att det blir en större lansering här i år. Vi håller vi på att utveckla ett, ett nytt koncept. Vi kallar det för klamp. Klamp från engelska, ja, helt att man trycker på en slang. Det har vi börjat utveckla tillsammans med universitetssjukhuset i Toronto. Och Det stannar helt enkelt behandling med att man trycker på blodslangen. Och då stannar alla maskiner. Det måste de enligt standarden för dialysmaskiner. Så så trycker du på slangen så måste de stanna. Det här är framför allt fokuserat på hemdialys. Vad vi gör är att vi sätter in en bluetooth-modul, kopplar den till befintliga larmenheter och sen har vi då den här lilla klämman som sitter på blodslangen. väldigt lätt klämma. Det ser lite större ut här på bilden. för all del. Och Då stannar maskinen när larmet går, oavsett vad det är för dialysmaskin. Vi ser här under andra halvan, det vill säga efter sommaren, i september, att vi ska börja validera den här. Vi har ett antal intressanta intressenter som vill dra igång. Jag vill framförallt nämna Toronto University Hospital som var med, har varit med och utvecklat den. Ska också nämna, vi också gjort studier i Berlin, som har gärna vill ha med detta. Vi har också klinik i Sverige. men Jag vill också lyfta här Australien. Vi satte en distributör i, i början av detta året för Australien. Men Australien är jättespännande för, oss, för där har det funnits hemdialys i, i många många år. 15-20 gör hemdialys i Australien. Och anledningen är För att få dialys i Australien... så är Det var gigantiska avstånd. Så det är mer praktiskt med hemdialys, så vi ska få dialys på ett vettigt sätt. Så de har haft hemdialys länge. Det de inte har haft, det är ju något som stannar maskinen om det händer en incident. Så det är ett rätt stort intresse. så Vi, vi har en del kliniker som är intresserade av att testa den här nu i, i höst när vi har produkten redo. Vi ser också Kanada givetvis som en ny marknad, Framförallt med Toronto. Sjukhuset där som är ledande, världsledande faktiskt, när det gäller hemdialys. Och från dem så kommer vi även in till Taiwan Hongkong där du har hemdialys. ganska förhållandevis stor population. faktiskt. Där Kanada, framförallt allt på som driver universitetskliniken, där, har varit med och startat. Så vi ser stora möjligheter där också. För där är många som har hemdialys som vill fortsätta arbeta. Så Det, det ska bli jättespännande. För att summera... så hade vi ett bra och dåligt förra året. Vi hade vinst första halvan, kunde visa att vi faktiskt gick oerhört viktigt. Vi har fått ett tacka i skivan, men vi har väldigt goda förutsättningar för tillväxt under andra halvan 2021, när pandemins restriktioner börjar lyfta. Och vi har en ny produkt som kommer komma ut under 2021, sista halvan Q4. Och kommer kunna börja säljas under Q4, Q1, nästa år, Q4 detta år eller Q1 eh, 2022. Det var det jag hade att berätta idag. Jag hoppas att ni kommer in med frågor. Jag tittar på Mats här, så han förbereder sina anteckningar. Ja. ja tack, tack så jättemycket. Politik. Trevlig presentation. Här. Tack. Jag blev väldigt förvånad när jag tittade på försäljningsutvecklingen. Och så, för att mina tankar var med covid att ni skulle tjäna på det. Att det blir mer hemdialys och att det tickar och går. Men liksom. mm. tydligen inte. Ja, det som händer med covid är att du sätter inte nya patienter i hemdialys. Det går helt enkelt inte att få det här träningstillfället. Jag har tränat till hemdialys i ungefär åtta veckor, ja, det varierar lite med 6-10 veckor. Jag eh, försöker göra det i visir och full skyddsmedering med en patient som kanske är lite tveksam till att börja med på grund av spridningen. Ju, ja, det är inte säkert att vara på sjukhus länge heller. Det har helt inte blivit så. Och det är tillsammans med att sjukvårdspersonalen, delyspersonalen, de är behövs på andra ställen. Så det det, det, stoppar det ju av. Däremot är försäljningen fortsatt så att de som redan har eller även som hemdialys fortsätter ju handla upp eh, sensorer. Mm. Men vi ser en paus där. Och eh, Vi ser nu också eh, i diskussionen med dialyskedjorna att eh, de börjar träna upp sig igen. och De har börjat faktiskt eh, med träning av dialyspatienter för att börja gå över till hemmet. Så vi ser att det, det kommer dra igång under hösten. Men era stora försäljningsintäkter det ligger på... Eh, från inte de här sensorerna som är engångsprodukter, utan... Vår det... försäljning ser det ut att vi har ju en eh, alarmenhet som är reusable. Mm. Och det är klart Den kostar ju en faktor hundra mer än ett, ett sensorplåster. Och du behöver en alarmenheten vara i fem år, eh, och du behöver ungefär 150 plåster. Eh, så det är klart, när vi säljer in så säljer vi ju, det får mer omsättning på grund av alla allmänheten självklart så. Sen vi bygger så att säga, verksamheten så, så blir det fler allmänheten i början. Det, är klart det ger en hög intäkt. Och sen så då kommer det kumulativt eh, fler och fler sensorer tack takt med att det blir fler och fler patienter. Ja, och det, då kommer man ju på frågan, hur stor del av marknaden har ni i, i USA på de här som har börjat eh, använda era... Ja, vi har ju en väldigt liten del av marknaden. ska jag säga. Eh, det som är intressant att se är ju, siffror som vi har är från 2019. Vi har inte siffrorna från 2020 ännu. Men där har vi fått eh, 100 attachment på någon som kommer nya in i hem-hemodialys. Mm. Eh, det var ungefär 1000 personer 2019. Det kommer att vara lite färre, tror jag, 2020. Men det har vi alltså. Det här är vi med på. Sen har vi försäljning utanför det också, givetvis kliniker och så vidare. Även akutkliniker. Men eh, vi ser att vi kommer växa med hemdialysen. Jämför man de siffrorna, bara David gick ut för bara två veckor sedan och satte ett ganska högt mål för hur många de vill ha hemdelar ju så här inom, inom ett par år. De pratar om 25 procent. Jämför med det som är idag, där man tittar just på hemodialyser, ungefär kanske 2 procent som är det. Så, så är det ju av populationen och hela diskussionen. Så ser man att det finns ju väldigt tillväxtperioder, ja, massor. Ja. Och det är spännande det är USA då och sen har vi resten av världen som ni inte har är den fluktat på lite. Sen, sen har vi resten av världen. I och med att vi kommer igenom med USA, USA är världens största marknad så tänkte vi det, det är klart vi håller fokus där. Men nu är med den nya produkten så känner vi att eh, om vi nu kan stoppa alarmet så är det en väldigt stark produkt. Kanske inte i USA just men eh, i andra länder med hemdelar som jag nämnde då. Australien, Kanada, Hongkong, Taiwan och eh, där tror vi kan komma igenom då som en som en ja, stronghold in i, i de länderna. Det ska bli jättespännande att se. Ja. Jag tror det har kommit någon fråga här. Eh, hört om att ni planerar att flytta tillverkningen till USA för att vara närmare kund. Stämmer det? Det stämmer i så meningen att vi börjar titta på eh, vad är det mest optimalt, eh, optimala produktflödet. Eh, vi har utmärkta leverantörer idag. Eh, men USA och Kina tenderar till att diskutera, eh, vilket påverkar eh, kostnaderna, helt enkelt att skicka gods från där vi gör sensorerna, slut, alltså slut, eh, gör vi i Kina och ska då skicka dem till USA. Fraktkostnaderna har gått upp ganska mycket, så, i, så idag är de oförsvarlig stor del av, av produktkostnaden. Och det är klart, då vill vi vill se om vi kan hitta ett annat sätt att lösa detta. Och Det naturliga är att vi tittar, kan vi sätta det i USA exempelvis. Nu är inte USA ett, ett särskilt billigt land att producera i. Men det finns, vi tittar på lösningar runt omkring det. Ja. Jag kommer till ytterligare en. Hur ska ni säkerställa att ni får ta del av den ökade takten med hemliga lys efter pandemin? Ja, Det är en fantastisk bra fråga. Vi ser det ju, dels i att vi redan har alla stora kedjor som, som kunder. Det är i sig väldigt viktigt. Sen är det också så att man ska lyfta fram att godkänna för att göra hemdialys ensam eller göra hemdialys på natten i USA... Där med en, en passus från FDA att eh, man behöver ett skyddssystem, och vi är det enda som är godkänt. Så, så vi, där, där känner vi oss rätt komfortabla. I sig med den, den strukturen. Men vi kommer också börja jobba mot eh, den lokala läkemedelsvärlden i USA, det cms det, heter, det finns på statnivå och federalnivå. Där vi också börjar titta nu på hur vi kan komma in och påverka och visa framförallt för dem att de sparar pengar med, ja, med den räddsen, så de slipper ju de här sekundära kostnaderna som kommer om du har en, en skada. Finns det konkurrenter som har liknande system eller som kan kontrollera då i hemdialysen? Eh, enkla svaret är ju nej. Ja, det finns konkurrenter. Framförallt i Europa. De använder oftast el som man kortsluter för att skapa ett larm. På grund av det Vätskan kortsluter två el, ja, elektroder. Helt enkelt. Så det finns ju. I USA finns inte den typen av konkurrens. Det finns ingen som är godkänt. Det fanns ett tidigare, av ett rätt stort bolag, men de har dragit tillbaka den lösningen. som det ser ut just nu. ser ut De använder vår lösning i vilket fall som helst. Så att Ska man svara lite mer på den frågan så är det klart att det kan komma. Det, det, det går givetvis att utveckla. Vi använder ju ljus och det gör vi just för att inte tillföra risk till behandlingen. Använder du exempelvis el då? och kortsluter ändå tillför du faktiskt en risk. Även om den tillförda risken är mindre än risken för BND mm. så, så är det ändå onödigt att tillföra en risk. Så att ni, ni kommer helt klart vara med när... –Det tar fart ordentligt. –Ja, men det, det är jag väldigt komfortabel med. Eh, vi har bra diskussioner med de två stora eh, som, kedjorna. Och också då, den stora tillverkaren, just Hemdialygsmaskinen i USA, det förser med sin Nextex-maskin har vi ett ganska långt samarbete med. Eh, och bra kontakt med. Och, så att det, det tror jag. Hur eh, det försäljningen är jag där... Har ni en försäljningsorganisation på något sätt? Mm. Eller? Vi har försäljningsorganisationer, Ja, Det ser ju i Sverige då givetvis, med ganska få personer. Men så har vi personer i just sälj i USA. Och det, det är just där är vår marknad. Det klart vi måste ha eget cäl. Sen rent strukturellt så har vi även två stycken distributörer i USA. Som hjälper. Ja, en hjälper den ena stora kedjan och en hjälper den andra stora kedjan. Så att säga. De har strukturerat sig så. Men vi har egna säljer just för var säker på att det är vår största marknad och den kan vi inte. Man har osäkra kort på utan vi måste ju veta vad som händer mm. så, så väl det ja. Det här med att dialysmaskinen stannar, det, det låter ju väldigt simpelt att man inte har tänkt på det. Mm. Man har tänkt på det men man har, man har inte hittat någon lösning på det. Man... man har ju försökt väldigt länge med att hitta en lösning som får maskinen att stanna och noll och ut. Jag nämnde det med tryckfall. Man försöker mäta trycket blodslangen och nålen. Då. Mm. Men det egentligen man gör är att mäta trycket i nålen för att venen den går in i ju större än, än nålen. Det måste man göra på definition så du märker inte om det är inne eller ute. Då. Ja. Det finns en del andra det man kan ha men de har inte fått något att funka, något annat att funka än. Och det är klart, eh, då finns ju två sätt att lösa det på om man tar vår maskin. Det ena är ju att vi kopplar vår maskin till deras maskin och därmed då eh, ger en signal och de stänger ner. Det har vi redan. I den här paas även inom en men det är också en utvecklingsfas och det ska vara ingenjörer och programmerare och så vidare. Det vi tar fram nu, det spelar ingen roll hur de har programmerat och så vidare utan vi klämmer till blodslangen och ökar trycket och då måste maskinen stanna igen. För det Okej. står i standard, standarden för hur dialysmaskinen ah. ska designas. Ah. Eh, idén är ju enkel när man sitter så här efter och tänker på det men regulatoriskt det är det inte helt självklart. Och vi är utvecklat tillsammans med just universitetssjukhuset i Toronto ah. läkaren överläkaren där, jag, professorn ah i diskussion, vad är regulatoriskt möjligt, för, för det är där det landar och landar i den här lösningen som, som då är regulatoriskt möjligt Ja, det, det är ju enkel sak, men, men ja, ja så man ska är det komma ofta, på det. Så är det ju ofta, det är skit skitenkelt ja. efteråt. Den nya produkten, var det den delen eller är det något ytterligare ni kommer med här? Ja, det är den delen vi kommer med. Där har vi en del andra följer med den också, det är att vår, vår produkt är då kopplat till Bluetooth och det vet jag också en del Tillverkaren är intresserad av, kanske inte just att, att ha en, slang emellan, en sladd emellan då, utan att ta ut bluetooth-signalen och kunna ja, få deras maskiner att reagera på den direkt. Och det uppmuntrar vi, det är jättebra. Mm. Eh, så det, det kommer en hel del nya fördelar med den. Ja, spännande. Det, ni har nya idéer hela tiden. Och, och får hoppas snart tillbaka på positiva siffror här. Ja, men absolut. Eh, det blev som sagt ett tack i skivan. Om man kunde lyfta bort pandemin så har det gått jättebra. Så att säga. Och nu ja. tror vi väl att restriktionerna, framförallt i USA, är på väg att lätta. Så vi hoppas på en väldigt fantastisk höst. Ja. Roligt. Eh, trevligt att du var här också. Ja. Du har ju tagit ett bolag till, här Odinwell. Så att, eh, ja, det ja, kommer Odinwell, en del från Halmstad. Det kommer en del från Halmstad, men ja. Odinwell är en väldigt trevlig trillbolag för korruptör ja. också, tycker jag. Tack Patrik, att du kom hit. Tack så jättemycket, är att vara här.